Tar har akkurat spalt Stordus mot Besiktas, men nu ligger en annan partei för framman. B6 läggarna får som morgmat och en dissen mot Efsturøy, men för en annan läggare är det en nervös distur. Det är kanske ganska största distur för B6. Vi lovar hvordan vi kommer vi öppna med egendreining. For den vi einaste fucking millimeter av ötla, skulle vi rulla, vi får etter ötla, vi gjør orke fra oss. Er det riva det? Ja! Kom inn i det! Signalen er visst blevet slått der vei.
för Magnus han blir ute i det. Vet du? Ja, men det är inte ju sant vi Magnus alltså han har varit till Portugal och han är han skulle inte komma i hus men med rock trouble vi kontrakten så jag gick ut för att han inte skulle vara vid på 6 maj att han i Europa nu var det skulle komma ju rättla än vi sa på något så här och så var han till radtjejt och så tog jag det valt att starta vi nå abortion typ 6 ska till 4 dagar på Louis att han Magnus så det var shit att starta abortion. Vi Magnus det att han öliga open över Spanien så bara en av kommande bästa ligan köp 6 så var han absolut var en emjukur och skulle in Norrlands efter några ting som vi har i Finland men det går vi Magnus det att han är nog så open när Lucas han kommer och vill ha bollen han vill vara en pastor av lossen och det är så öliga områden man har spelare som alla vill ha bollen vill mynta testen och för att sälja att man spelar mitt av vin som Magnus gör. Vad är mer lums nu? Vi spelar Euroleague nere i Gibraltar som ända vi en bröstparkapping. Här jag också showtra välja att film som skulle sparka och have Magnus vara en av timon och ta sig Magnus på vägen ja men jag shot visst. Han var oisak halter och knallade andra bollen in och så mycket negativt skott han till gräsningen förstår att han som skjuter sig timon att han alltså så det ser nog snäck om Magnus han tar och och han är nog så open av att var vi där bröstparkapping i Euroleague och spelar vi är för första för i länge till 60 och första för att lägga som var rea bara så det ser väl nog Magnus är väl en bulderpassa men ska man ska passa på hur snäck vi det är runt människor så det är viktigt att man har kant. Jag vet inte göra allt för vi samma på så allt är lika man ska alltså släppas till att vara akkurat som skulle passa in i en bulk alltså absolut ska man in någon sig en lie och en fällskap som sexet men de har väl att folk har kamp men de har väl att han har så new pro och hej shoulder som like resten så stäv för jag bara så att jag ser att måste inte så kan man hellre omformulera sin analys att jag ska helt synd mer av ner och hin och allt det och det alltid säljande Victor och Steve mot Magnus har haft öle dikter som fotbollsspelare alla något bättre men jag hade sälja att människoslig pastor vi Magnus gosse är avslappnad av rollen blev av och tar för vatten alltså det är väl också stolt att säga det hade jag den herran mätter sälja det människosliga pastor Hur satt det se för väl Magnus Nej, så säger att vi får helst att hålla samman med Luka. Det är lägga gå löt vi har haft vi får följa Magnus. Jag är stolt över att han kommer så mycket lätt och till fel jag är vi har klarat att jag hjälpt Magnus väl av att bli nu en professionell fotbollsspelare så det är ju drömmen att hålla och just någon öre så vi får hålla samband med Luka och vi är nog säkra att Magnus kommer man att se farväl och så är han värskolla och gå och kaka vi och så får säkert njuta en kaffemån och en kokbit så att Arnan stänger av så så alltid chilla sig farväl vi än så går han lägger och alltså festliga lägger som Magnus är ju ästningen på ju åt för vattnen men det är inte någon allra bästa och vi får inte något hatta i Portugal helt säkert. Nu tycker inte för surs finna ut som sexualläkare. Hur det? Du tränar en känsla. Vad först nu? Du nu färg till Portugal till att liksom det Pagos de Ferreira. När hörde du mig till det? Du tar väl en för bestämt att han EM alltid. Nej, lead round faktiskt. Tar några mens kommer jag och helt det gör det fint nog. Tar inte ner. Så fick jag en chans av när vi är och så tar jag det fint. Så nu var det en skär att han. Det är då så när kom när du ska färra till Lie. När först du? Du flyger söndagen i aldrig månaden. Spetter. Jag känner det. Vad gläder du mest till? Det tar nog lite strunt ner på en sola mer och
Ja, det är gott. Hur du har ett stort minne av den stora Sövje Magnus. Som du kan inte också. Sövnar är så nekvar. Det snackade med vi Magnus och tar jag för. Nu där förresten jag så snackade jag så fram om vad det minnes bäst och vad han lärt och lite datten. Och så är alltså ganska snett jag tänker vi håller oss han Brian alla första färna att känna vi bästa linje om sexen så känner vi att man inte lyssnar. Vi ser vi att kanske känna på något annat med lyssna. Ja men det helt inte väl nej så det för långt så som känner med lyssna ja. Och det nästa var att han tog att det på skillnaden på plats som är en av fjärsnar så Magnus säger till att det är hela stan två ting där med lyssna och få skillnaden i plats. Och till nakla på till Portugal så några andra hjälpte vi gör någonting så Matte Magnus han är ju med landet.